Tjena alla legender! Hej allihopa och välkommen till ännu en reagerar till helt otrolig tur. Som ni älskar, ni har frågat oss hur mycket som helst för sådana här videos här. Precis, sist bad vi om 900 likes, vi fick 11 000, eller vad var det du sa? det var helt sjukt, men vi har ju höjt, vi vill liksom vara humble. Vi vill höja med 100 varje gång, så vi säger 1000 den här gången. Nu ska vi slå på 1000 likes, gör vi det. Okej, här är en video. Åh, herregud, vad var det? Jag trodde det var istapp. Var det is? Alltså, jag hade en idé när jag var liten att istapp måste vara världens bästa mordvapen. Okej. Kommer du säga att han så tänkte på sånt här när han var liten? Nu blir jag lite orolig här. Ja, men tänk det var för att den smälter, menar ja, du? Ja, mordvapen försvinner. Jag tror inte en istapp är hård nog att kunna liksom stäva någon med. Byggare Bob är igång i alla fall. Mm. Det måste ju vara någon slags... Ska de ramla ner nu eller vad är... De försöker nog balansera den. Ska väl, det är typ, det ser ut som att de är över en damm. Men vad är det som ska hända då? Oj, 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 oj! Åh, herregud, hela grejen glider! Åh, oh, nej! Oh! Oh my god! Oh shit, det här är seriöst! Och så ser man folk som börjar springa och nu så... Åh, oh, herregud. De var inte starka nog för att hålla upp den här grejen. Det där var ju bland det sjukaste jag har sett. Jag tänker typ båten i klass med det här, men alltså wow. Det är någon som får sparken där. Ja, lätt. Oh, wow! Såg du det där? Det där? Herregud, den hade kunnat totalt döda honom. Att den hyllar av när han... Oh, alltså! Oh. Det där är sjukt. Ja, alltså det men det hade ju kapat hans huvud typ. Eller han sträckte han hade blivit kapat alltså. Det hade blivit en... Ja, det är pöl bara. Pöl ja, för honom. Att vi ens pratar om det här känner mig lite äckligt. Han ser suspekt. Aha. Han ska ju inbrott. Nej, vad sjukt. Nej, men vad håller han på med? Det här alltså, har jag aldrig sett. Men nu kommer någon gående där. Gör någonting. Ja, men det är bra. Han gör någonting. Oh! Nej! Oh! Han kommer få stryk. Han kommer bara... göra en stryk. Han känns som en sån här karate-människa. Ja, snälla, bara gör det. Bara en karate-kick liksom. Men han... Nej, han ringer polisen. Okay. Det hade jag gjort. Men varför står han bara kvar där? Han kanske äger affären. Fast det är ju konstigt. Vilken konstig situation! Oh! Oj, oj, nu spelar... Eller alltså, det är typ rätt åt honom. Men oh, jädrar! Därför... Jag hade inte förutsett det här. Jag fattar inte vad... Nej, jag trodde hela grejen var liksom det här att de... Ja. Men alltså det där är karma. Ja, verkligen. Bitch, alltså. Ja, men alltså lite förlåt att jag säger så, men alltså vad tycker ni? Ja. Jag tycker ni det var rätt åt honom, eller tycker ni det var jättehemskt? Ja, jag vet inte. Rösta här uppe. Gud, det här är ju äckligt tycker jag. Ja, oh, jag älskar höjder. Kommer du ihåg när vi var i Manhattan? Åh, oh. Oh, gud, han står barfota på kanten. Alltså sånt här får jag gåshud av direkt alltså. Usch, usch. Totalt onödigt. Men det är ändå så ballt, fast jag skulle ju typ aldrig våga göra sådär. Jag hade ju gjort det om jag hade haft såhär säkerhetsgrejer på mig. Ja. Men alltså, han har ingenting på sig. Och sen står han och filmar. Ah! Alltså, förlåt, alltså jag blir jätterädd när jag kollar på det här. Det här är så sjukt! Ah! Jag får typ svindel av att kolla på det här. Oh! Okej, okay, jetski rescue. Så de ska alltså rädda någon med jetskis. Ja, oh, just det, ja. Oj, oj. Har du lugnt nu? Oh wow bro, det där gör ont. Nu? Jag vet att det där gör ont alltså. Gör det ont? Har du gjort det? Ja, och jävlar, där flög han av. Och den andra killen flög av. Ja. Det stod inte, jag bara... Nej gud. Kör inte på honom nu. Kör inte på honom. Rädda honom nu. Han slog i ashårt alltså. Du skulle sätta han flyter. Oh shit. Vänd på huvudet. Okej, okay, bra. Nu kan han andas. Hon ser pepp ut i alla fall. Hon ser nästan lite svensk tyckte jag. Oh, hon ska åka ut färg. Ja, jag lovar att det är en björn nu alltså. Jag känner att det är en björn. Nej, jag tror att de kommer att trilla ner så här ett hål i mitt träd. Det är ju riktigt kul att åka sådär, för att säga det. Det är riktigt roligt, men det är ganska farligt. Ja. Man måste ha kontroll. Oj, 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 precis. Det där jag pratade med kontrollen, alltså. Det där måste ju göra svinont. Kolla, här har vi byggarbänk. Oj. Wow, okej. Okay. Han behöver inte göra så mycket där. Oj, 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 det där däremot är farligt alltså. Och han bara, helt lugnt, jag pratar vidare i telefonen som ingenting har hänt. Hur kan man bara hoppa över mot motorcykeln som kommer flygande mot dig? Och sen bara, ja. Han var ju en legend alltså. Det var ju en legend. Jag anser att det där var korkat eller något. Jag vet inte vad det där var. Känner du igen det, älskling? Här har vi varit.
Här är vårt favoritställe på jorden nästan. Ett utav dem. Ja, Venice Beach. Venice Beach. Här är det så många fina minnen alltså. Oj, ska vi ta en tango? Okej, han ska hoppa. Oh shit, jag fattar inte att han typ pannade den alltså. Men han gjorde ju det. Fast det kanske var alldeles... Jag vet inte han. Du kollar på hans kompisar. Alla bara... Liksom. Oh shit. Oh. Nej, men gud. Nej, min gud. Oh my god. Åh nej, vad klumpigt. Sluta. Vi kanske inte ska skaffa båten då. Åh, jäklar. Jag är inte sånt här. Nej! Det var en hund! Oj, oj. Ja. Oj, alltså, ta det lugnt. Gud vad dåliga wipes jag får nu. Bra, pappan räddar. Han åker. Och så kommer ett plan! Och så kommer... Ja, det var jätteläskigt. Ja, det var sjukt. Du hoppar inte, han hoppar inte ens till. Nej, jag tyckte du var roligare som bara... Och så... Då går det fort. Herregud alltså. Han känns ju inte säker. Oj, håll dig borta från mig skulle jag säga så här. Jag trodde han skulle håll dig. Slakta hela juryn, kändes det så. Oh my god. Och här är elefanter, men de kan vara livsfarliga. Nej, spring! Eller kör menar jag. Nej, men den vill ju skydda sin lilla bebis. Jesus Christ. Nej. Jag klarar inte av att se sånt där. Stackars lilla älgen. Oj. Det där var ju sista minuten. Wow. Den var ju säkert så här 15 000 kronor bra. Alltså liksom. För mig så hade det varit nära döden. Fast alltså, jag älskar teknik. Eller vi båda älskar teknik. Ja, vi båda är helt galna i teknik. Okej. Okej, vad är det här för dåliga trafiklagar det här landet har? Vart är de någonstans? Det är väldigt omänniska. Men det är hunden! Och den reagerar inte ens. Vad sjukt. Jävlar vad färgglatt det var. Åh nej. Han sitter fast. Vad tur. Ja, alltså vad jobbigt att ha någon landa på sig. Ja. När man är så uppe på luften. Okej, nu kör vi motorcykel. Nej, okej. Sånt där, jag vet inte varför jag relaterar så mycket till de där. Alltså, det förstår inte jag heller. Nej, vad är det där? En tiger! Nej, lilla! Leopard! En häst. Åh nej! Gud, tjejen, kolla hon kramar sig fast mammas ben! Den där, alltså wow! Men nu, det hade jag också gjort. Jag hade kramat mig fast vid det första jag såg. Hon klarade sig. Men det där var huvudet före. Det där alltså, hur många av er är det som rider? Jag fattar inte hur ni vågar sitta på sådana där djur. Det är säkert jättemånga av er som har liksom varit med om något liknande. Och sen vågar ni hoppa upp hästarna igen? Nej, jag skulle inte göra det. Okej, vet inte. Springande Bobo. Hej, sötis. Oj. Oj, nej! Vad söt! Jag dör, stackarn! Han har ingen kontroll, alltså. Det där var helt skönt. Alltså, det var så många djur bland annat. Och det var, ja, herregud. Det var kul att hitta videor som vi inte redan har sett. Ja. Konrad har verkligen genomsökt hela internet. Jag blev ju helt chockad. Tjuven. Ja, det var faktiskt kul. Det var något nytt som inte vi har sett. Ja, det var jätteroligt. Vilken tyckte ni var mest spännande eller liksom bäst av dem? Kommentera nu. Så glöm inte i det här klippet en tumme upp så att vi kan få ett till reagera på den här döden upplevelsen. Och glöm inte att hjälpa oss att söka över hela internet och skicka länkar på vad ni vill att vi ska reagera på. Verkligen vad som helst. Så får ni ha det så jättebra. Och så ses vi nästa gång. Hej då!